Tjabba, det är Jasper. Och nu är vi i Norge. Nej, men vi äter frukost och det är en sån himlans fin utsikt. Det är inte varje dag man har en sån här utsikt. En massa fjäll och berg och sådär. Ja. Jättefint. Minuspoängen är bara den där lilla elgrejen där. Men tänk bort det där. Ja. Men där borta är en massa fjäll, det är riktigt fint. Tänk om man hade varit på toppen där och ätit frukost. Det hade varit coolt. Men det hade varit riktigt kallt, så det struntar jag i. Ja, men det var allt för denna gång. Vi ses, hej svejs. Tjabba, det är Jesper. Vi har nu cyklat ungefär 250 kilometer, kanske mer. Och vi är i hjärtat av Sápmi, nästan. Ja, Kautokeino är en samestad, kan man säga. Men ja, anledningen jag vill filma nu är att de där samiska namnen är väldigt konstiga. Så de får försöka uttala. Det är namnet som är där under. Gevdnegoika. Okej, jag testar igen. Gevdnegoika. Det går inte, sorry. Ja, vi hoppas bara träffa en same som kan uttala det rätt. Puss på er och älskar er alla och hej svejs. Ja, det är Jesper här, som ni hör. Jo, jag upptäckte en väldigt rolig sak på vår hemsida. www.unicycling4love. Nej, men om man bläddrar ner här, står det där vid den trevliga tysken. Nej, det går inte att se. 1300 personer gillar Unicycling for Love på Facebook. Och vet ni vad det innebär? Det innebär att jag ska göra en liten dans. Det tyckte Elin var roligt. Så för varje 100 person som gillar min dans då. Då ska jag göra en liten dans. På kanske två sekunder. Ja, med musik. Nästa gång får det bli musik. Det får bli bättre för varje gång. Så nu gör jag en liten dans. Yeah! 1300 personer gillar Facebook. Oss på Facebook. Så, nu är jag nöjd. Och vill Elin säga någonting på sitt språk, svenska? Nej. Nej. Jag älskar er. Tack för att ni stödjer oss på Facebook. 1300 personer. Det är riktigt roligt. Eller det är riktigt mosamt som det heter på norsk. Hej då! Tjo. Jesper. Vi är i Finland, en slags stugby, där sov vi i natt, jag och Elin. Det är riktigt fint här. Det där var bastun. Jag bastade igår faktiskt. Det ska vi filma, så hoppar jag i det här vattnet. I den här sjön. Där gick jag in. Det är riktigt finskt, kan jag ju säga. Ja, det är Jesper här. Jag glömde filma fåren. De är lite som hundar de här. Hej sen.
Kom. Det är inte farligt. Ja, kom då. Nej, jag vill klappa dig.